Vi får väl se hur det går. Är du klar? Jag är klar. Då så, George Bush. Är du, är du beredd att öppna relationer med Kina? Jag vill vara Bill Clinton. Vad sa du? Jag vill vara Clinton. Ja, så du vill. Du, har inte du lyssnat på Petrus dokumentär om Lewinsky-skandalen? Jo, han är en horribel människa. Det där är så roligt. Fast ditt däck är ju maxat för 1985, så då kan inte du vara Clinton. Du måste vara någon president. Men fans på 80-talet då. Fanns några stycken på 80-talet i alla fall? Jag kan inte så många. William Howard Fast. Ingen aning om det var faktiskt. Just nu är jag mest chockerad över hur fan jag ska deploya mina enheter, därför att jag var verkligen inte beredd på att du skulle köra Blue 4. Utan tanken var verkligen, ja men nu ska jag köra Red 4 mot Red 4. Ja, så gick det med den idén. Om det är till någon tröst, jag är inte den brekaste aning om vad jag håller på med. Det kan ju åtminstone vara underhållande, därför att det är lite samma här. Jag har en viss aning i hur man spelar Red 4. Det kan jag väl erkänna. Men det är inte världens bästa förståelse av hur de fungerar. Dessutom hjälper det ju inte att kineserna har så dumma namn på sina enheter. Det är verkligen liksom jättekorkade namn. I stil med ZBD86 och ZTS-63-2. Man, de borde ha fina namn som Henrik. Ja, det är inte nödvändigt. Nåväl, jag är redo när du är det. Och jag har precis gjort ett massivt fuck-up. Men jag får spela i alla fall. Har du också glömt? Nej, har du glömt supply-enheter igen? Nej. Inte den här gången. Fool me one. Fast du vann den matchen. Ja. På något jävla vänster. Inte på något jävla vänster. Det var för att jag spelade som nordkorean. Och dessutom inte använde fördelarna som kommer med det. China must grow larger. Kamp. Imperialist pig! Åh, herregud, nu försöker de snacka med mig också. Titel jäkligt. Det är lite kul när luftvärnet för det första är utdaterat. Och för det andra är bland de största enheterna. Det är liksom, okej, okay, hur tänkte ni här? Jag har pratat om det här. Vi har gått igenom det här anfallsmålet många gånger. Vi ska in. Vi ska inte göra vad? Ingenting. Så då. Nej, men ni är här i Boris och leker. Det kan inte vi tillåta. Kan du visst. Vi vill bara inte. Nej, alltså vi erkänner inte amerikansk överhöghet i detta område. Alltså det. Du säger det som om jag skulle bry dig. Alltså, tanken är ju att du ska bry dig förr eller senare. Titta, han vis. Vad trevligt.
Jag blir så glad av att höra dig säga uh-oh. Grabbar, de där raketerna är dyra. Kan ni försöka att inte slösa dem på handvis in i bussiga? Och när jag säger dyra, då menar jag, alltså, ni får, det ger ett helt nytt perspektiv till hela den här betala kulan diskussionen vi har i Folkrepubliken just nu. Aha, titta, där hade vi någonting, ja. Det finns bara ett problem med den planen. Komsi, komsi. Det var det, faktiskt rätt intelligent. Det fanns bara ett litet problem med hela planen. Kom nu, mina chinooker. Nej, det vart inte roligt längre. Nähä, varför inte då då? Det började med något sånt tråkighet. Vad för slags tråkighet? Ah, där hade vi någon. Och så attackerade de inget särskilt. Nej, det var därför att domedagen var över dem. De hade inte rätt beväpning. Man någon form av klusterbomber som hade träffat en helikopter. De hade... Däremot så går ett jaktplan där. Det har rätt beväpning, ifall du undrar. Problemet är att det är ett dyrt jaktplan som inte riktigt har... träff i mål. Landa och släpp ut ditt jävla... Du vet att du egentligen inte borde avslöja för mig huruvida... huruvida... Du har ett problem. Det finns nämligen bara ett enda ställe du kan släppa trupp på. Får se nu här. Det finns i och för sig något roligt jag kan göra med det här. Fnissade min goda herre. Ja, vad heter det? Amerikanerna har några kul voice lines som... Det finns två sorters människor i världen. Artillerister och måltavlor. Det är faktiskt en av de lite roligare, ja. På västfronten inte ett nytt för övrigt. Det här däcket har en väldigt stor svaghet.
Det är absolut inget artilleri överhuvudtaget. Det stör mig. Ja, jag ifrågasätter valet, faktiskt. Saken är den att vissa av kinesernas däck måste man i princip välja mellan massiva mängder luftvärn eller artilleri. Och eftersom luftvärnet du får inte speciellt bra, behöver du verkligen de där massiva mängderna av det också? Mm. Ah, där hade vi någonting. Jag tror vi har Wolverines i kullarna. Det kan ju vara en idé att försöka hantera. Eller vad tror du? Jag tror att napalmflyg vore någonting lämpligt just nu. Farbror får göra som han vill. Farbror gör som han vill. Jag kommer inte ens ihåg om jag fick den där jäkla kärnan. Oh well. Försöker han beskjuta mig nu bara för det? Det var ju jätteoartigt, tycker jag. Framförallt med dina granatkastare. Du skickade in en F-14 för det där. Det är inte vad jag skulle kalla ett världens mest begåvade val, men okej. Vi springer med det. Jag må visserligen sakna artilleri, men jag saknar inte förmågan att beröva dig ditt. Jag är irriterad på att mina... Av någon anledning så kan jag inte bombardera. Hej! Varför går era Abrams sönder om hon går efter? Men när du lämnar möter upp israeliska Shermans och Holland. Allt. Det kan ju ha sina orsaker. Det här var ju lite kul. Jag hittar inte eventuella trupper som här kan eller inte kan ha placerat i bergen. Det känns lite som ett eventuellt slöseri med tid och resurser att spana runt där just nu. Så den så kunde jag hitta dem. Åh fan, det är Delta Force. Jag tycker inte om Delta Force. Förstår det, de är rätt effektiva på det, bra på det. Trevligt.
får jag be min gode herre att lägga av med sina Corsairs. Mys. Men gå och dö. Jag vill inte ha några M48 här. Jaha, Lian saknar vettiga pansarvärnsvapen. De har napalm istället för pansarvärnsvapen. Ryssarna har något liknande, men använder... Det är inte GRU, men det är typ GRU. Jag sticksar med det. Man har skjutit slut på sina maskiner, alla sina maskingevär. De måste anfalla med kanoner. Jag har faktiskt inte koll på om jag besegrade den här Delta Force eller inte, vilket är lite underhållande. Nej, det gjorde jag inte! Där var det! Fan också! Kom fram ur skogen, skogsmulle! Jagar du med helikopter? Varför inte, liksom? Jag frågar sig varför i helvete de mina Delta Force kan skjuta ner helikoptrar med MP5? Not that I'm complaining, mind. Välkommen till det trevliga livet som Blue 4. Ah, det är mina Lian som gnäller över någonting. Antagligen att de håller på att dö. Antagligen. Sista killen bär på en tom napalm launcher och en Type 81, Type 81 LMG liksom. Varför inte? Vilken kille liksom. Ja, men han känns vettig. Han borde vi medaljera och galjonera eller vad det nu heter. So far so good. Och titta, en kobra. Och en liten tomcat, givetvis. Det är något ljud från din del av mikrofonen som låter lite som när de kastar trollformler i Kessen 2. Okej. Okay. Jag har ingen aning om vad eller varför. Det bara är inte så. Inte jag heller.
Ah, typiskt, jag glömde stänga ner Facebook. Jag får helt enkelt hantera. Ah, där hade vi någon. Dina deltas verkar vara lite i problemzonen. Okej, okay, där fanns det inte lika mycket som jag trodde det skulle finnas, men okej. Okay. Vi springer med det. Mina Li Jian, så elak du är mot dem. Jag tycker hans artilleri är en skymf mot det kinesiska folket. Där har vi lite Delta Force till. De är i de har lite problem. Ja. Och där hade vi lite stridsvagnar. Oops. Ah, där hade vi någonting till också. Några chinooker. Men chinookerna kan jag faktiskt vara klar med utan. Och med det menar jag då givetvis att jag inte hade tänkt att slösa någon tid på att bekämpa dem. Åh, oh, hej Tomcat! Hej Tom Cruise! Yes! Highway to the danger zone. Har du några Patriot-batterier då? Jag ska aldrig säga aldrig. Det tar jag som ett nej. Åh, A10! Det finns bara ett problem. I come prepared. Jag måste i och för sig erkänna att jag hade önskat mig lite mer jaktflyg, men... Man kan inte få allt. Nej, man kan ju inte det. Okej, okay, Varks tycker jag inte om alls. Men nu hade jag ju för sig tur, du missade med majoriteten av mina Varks. Den andra tror jag träffade i målet nu. Ja, det gjorde den. Den andra träffade väldigt bra i målet faktiskt. Thank you.
Ah, hello. Nej, skit i då. Åh, titta! Artilleri! Vad mysigt! Johan, du får va? Och lite stridsvagnar. Johan, du får va? Oh shit, the Abrams. Abraham. Farbror Abraham. Farbror Abraham. Många US Marines hade han. Det här känns inte sådär jättegenomtänkt just nu, men det är roligt i alla fall. Jag förstår dig. Alltså jag brukar älska de där Farksen, men den där... Den känslan har försvunnit någorlunda sedan dess. Jaha, du menar det? Jag menar det. Detta till trots att mitt luftvärn faktiskt har gjort en rätt bra uppgift. Ja. Jag önskar jag kunde säga något. Det är samma sak om ni är det, men ni. Oh, det där var verkligen bara otur. Den där fällningen hade lyckats väldigt bra. Om det inte hade varit för att dina Vargs var lastade med fel ammunition. Ja. Dessvärre blir ju dina Corsairs inte lastade med fel ammunition. Nej, de var rätt ammunition, jag får nog erkänna att det här anfallet har inte gått riktigt som jag hade hoppats. Nej. Det gick ändå bättre än vad det hade kunnat göra, men... Ja, definitivt. Men saken var den, napalmplan är inte riktigt... Beräkning, det borde de faktiskt vara. Ja, om jag ska vara helt jäkla ärlig. De är lite av de här favoritanvändningsområden på stopp. Och därför att även om du inte kan skada dem, det du skjuter på, så kan du nästan alltid sakta ner det så du kan skotta. Jo, men precis. Fan, hade inte jag fått ner den jäveln? Jag har två. Och där förlorade jag också de mest effektiva delarna av mitt flygvapen. Jag fick visserligen din Tomcat, men det finns inte så mycket kvar som kan ersätta för den. Ah, jag hade kul. Det är det som räknas. Men det hade kanske varit bättre att bara rikta anfallet mot
Boris och inte försöka bli girig istället? Jo, alltså att kunna få in riktigt snabba och effektiva anfall räddade mig någon rejält. Någon gång får vi spela ett game mode där poäng inte riktigt avgör på samma sätt. Därför att problemet med Destruction som game mode, det är att det verkligen premierar att båda sidor bara sitter och väntar på att den andra ska göra något. Jo, att hålla platser är mycket roligare game mode. Ja, då tycker jag att vi helt enkelt byter till det game modet i framtiden. Run away! Run the fuck away! De har slut på bränsle, jag kan inte flytta dem. Slickas på land. Oh. Vad sa du? Slickas på land. Det var väl elakt. Jag hävdar att jag är snäll. Fnissar här nu över? Inte så mycket fnissning som hur fan har jag tänkt nu? Men jag tror inte du har tänkt alls. Däremot hade jag tänkt att ta lite terräng om här innan. Jaha, det. Dessvärre är du inte tillfrågad. Men kan du sluta med dina Delta Force? För en gång skulle var mitt luftvärn rätt on point där faktiskt. Ja. Det kan också göra med en viss surskick på flanker också, men det är liksom detaljer. Så. Ibland är det verkligen bara bättre att bara stänga av luftvärnsrobotar och låta flygplan anfalla med automatkanoner. Det är så pass. Och titta, en Super Chinook. Den står på marken till och med. Gjorde inte riktigt den skada du behövde, om vi säger så. Åh, titta! Delta Force. Det finns bara ett problem med det. Och det är att det inte finns något problem alls.
Jag är redo för dina deltas. Jag är redo för dina marines. Och jag bekämpar allt. Vad säger du? Det ändrar för sig inte det faktum att du leder, men... Jag tror vi kan sätta emot. Där hade vi någonting intressant. Men herregud. Tror han verkligen på det där? Nej. Det är sista jag får. Sådan lojalitet. Jag blir rörd till tårar. Vi får se om jag hinner med det här. Alltså, herregud vad du spammar helikopter där helt plötsligt. Det är på riktigt vad jag har kvar att använda mig till. Alltså, det problem är att jag har kvalificerat luftvärn där. Aj då, det där var mindre bra. Du också. Ett turbryte. Men se där, lite napalm. Fem, tio, elva, dumme dagar. Fan vad vi ligger lika i poäng alltså. Jag hade inte väntat mig så mycket luftvärn där. Hade jag gjort det så hade jag inte skickat in mina flygplan. Framförallt inte med tanke på hur lika vi låg. Ja. Jag har haft ett luftvärn i reserv ifall du skulle göra något dumt.
Alltså, det var inget dumt, utan tanken var att om jag hittar ett command vehicle kanske jag vinner den här fighten. Just nu så verkar inte riktigt det vara troligt med tanke på hur lite tid det är kvar. Så. Nästan alla mina avancerande enheter har dessutom slut på det ena eller det andra. Och som det vore nog så upptäcker jag också att jag har enheter kvar som jag hade kunnat flytta in i anfallet långt tidigare men aldrig gjorde det därför att jag hade glömt bort dem. Så pass till och med. Så pass. Det är nästan lite kränkande faktiskt. Så där, en helikopter. Tänkte han bomba sina egna chinooker. Ja, det var dåligt. Du fick en minor victory. Men jag behöll kartkontroll i alla fall, så I'm gonna just say it right here, du vann. Det är svårt att anfalla. Det är svårt att anfalla i det här spelet. Ja, det är det, därför att jag blev ju väldigt bestraffad för att jag anföll. Förlorade massor av enheter, förlorade massor av poäng liksom. Så jag tror att vi ska byta game mode nästa gång vi kör, så att vi inte kör destruction. För då tror jag att du och jag kommer ha mycket mer incentive att anfalla. Ja, om man inte förlorar någonting på att förlora trupp, så... Jo, men precis. Det är det som är problemet med War of Attrition på det här sättet. Och det är att den som anfaller kommer bemöta försvar och kommer inte ha något incentive att göra det. Alltså, de andra spellägena har ju faktiskt ett väldigt fint incentive för att man ska anfalla. Men då kör vi alltså nytt game mode nästa gång. Då är det bestämt.